Göteborg lirar på Ullevi-Metallica. Vi kör dubbelhelg här på nya rockklassiker med dubbelt så mycket av det bästa från 70, 80 och 90-talen. Alldeles strax ska jag bjuda er på ett annat svensk bekant ansikte. Han spelar nämligen på Dalhalla i veckan. Iggy Pop heter han. Kommer också få Bon Jovi som nyligen var här i Sverige också. När dubbelhelgen fortsätter om en stund.